finns pojken inom pappa. Göran, 34, kan inte spela Snake. Vi har dejt med en superbabe. Lever upp till idealbilden av en riktig man. Eller rättare sagt, är du man nog att se hela det här programmet? Försiktig och inte röra sig häftigt när man kommer in på såna här orörda häckningsplatser. Välkomna till Slussen. Ja, det är säkert, du ser ju fortfarande stomatolskylten och Katarina Hissel. Men sen då, vad har hänt? Jag tänker så här, 60-70 år av avgaser bara rakt upp. Växthuseffekten har varit illsnabb, så numera är Slussen en subtropisk klimatzon. Ja, alltså där borta vid Stadsgården, du vet där Viking Line låg förut. Där är det ju en enda lång sandstrand nu. Det ser ut lite som, ja, lite som Baywatch eller något sånt kanske. Eller? Kära moskitotittare, Stockholms djurliv har ju verkligen förändrats under de sista månaderna, bara får man säga. Det är ju en mängd häckningsplatser här uppe på Söder och parningsbeteendet nere i city är ju... Ja, det är ett gruppbeteende helt enkelt. Så... Jag har en sorts reaktion på... Lanos is not only a safe car to drive, with standard features like ABS and dual airbags. It's also a fun car to drive. Ja, bilkörning är ju väldigt mycket att kunna hantera stress. Att kunna klara av att vara lugn och avslappnad i riktigt pressade situationer. Jag tror svenska folket överhuvudtaget måste liksom övningsköra även upp i vuxen ålder. Backa. Backa mig. Bagga. Höj din näsa. Bagga. Bagga. I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby. But
I don't know about that. There's many times that we've loved and we've shared love and made love. It doesn't seem to me like it's enough. It's just not enough, babe. It's just not enough. Oh, oh, babe. Om rösten är tunn så kan man ju plocka fram andra delar av sin personlighet. Ja, de där jeansen till exempel, de satt ju jättebra. Ja, visst. Mannen har ju så många kroppsdelar. På Nya Zeeland, där vet de. Tror de. Mm. Skottland, där verkligen har de satt allting mitt i prick. Ska vi? Ska vi. Som svensk är man ju kanske lite bortkommen när man kommer in i såna här miljöer. Det är ju liksom lite mer biceps på hyllan, så att säga. Det kanske vore skönare om man vore kvinna. Jag menar, de har väl inte samma problem med att hålla ihop paketet. Eller? Precis. Allt har sitt pris. Skulle vi män nu verkligen vilja byta plats med kvinnan? Skulle vi vilja föda barn till exempel? Nej, men jag skulle gärna vilja vara pappaledig. Skulle vi acceptera 20% mindre lön för samma arbetsinsats? Nej, inte en chans. Men däremot skulle jag gärna vara pappaledig. Lingonveckan, montan, perioden, säger det dig något? Pappaledighet? Daz. What? I don't think I can do this much longer, mate. What the hell is it now? Oh, I've got cramps. I've got my period. Oh, okay. All right. Better relax, eh? Give a sec. Oh, yeah. Thanks. Sit down for a minute. Give a spell, mate. Big breaths. You know, I always use a water bottle. Yeah. You want a herbal tea pad? No, I'm all right. Put it across the tummy. Mate, just relaxes, takes the pain out. It's brilliant. It's really good. My dad did the same thing. It's great. Sure? Yeah, I'll... You got that? Yeah, I'll go. Ja, men det är väl fantastiskt att se hur män håller ihop sådär oavsett yrke. Ja, jag blir helt varm på insidan. Män som backar upp varandra i alla lägen oavsett kön. Sådär. Ja, men du Thomas, alltså, det där är ju en viktig tankeställare. Vad är det för signaler det manliga kroppsspråket sänder ut egentligen? Ja, inte de många. Nej. Men en sak är säkert, det är ju under förändring nu. Ja, och det är ju tur det. Ja, det känns ändå som att vissa europeiska män kommer att få svårt med den här omställningen. Ja, jag förstår vad du menar. Alltså, hela deras kroppshållning är ju på utgående. För att inte tala om deras åsikter.
Hello and good morning. I would like to introduce you to a minority group in our society which doesn't have it as easy as you or I. We call them fascists, neo-Nazis, arsewipes. Of course, they are right-wing radicals. I know what you think. They are dumb, brutal, and a neurotic danger to society. You're certainly right there. But let's take a closer look. In everyday life, a right-wing activist has to cope with obstacles which other people wouldn't even notice. When compared with us normal people, for him, the task of making contact socially can be extraordinarily difficult, the result, isolation and loneliness. Similarly, the right-wing activist's desperate bids for social recognition, perhaps through sporting achievement, only seldom meet with success. And it is a fact all too often overlooked that the majority of public buildings are simply not designed with the needs of a right-wing activist in mind. These pictures make it quite clear. Right-wing activists need our consideration and our help as well. For example, through social projects designed to make them feel as full and equal members of society. Na, Herr Hitler,